Iskallt ja. Var är grabbarna? Vart är guys? Boys! Hej, de överdriver de här. Vart är de? Varför svarar du inte dem? Fucking seriösa, vart är han? Ljus! Vad? Jag vill äta bacon men jag äter bara halal. Annars äter jag bacon och slut under. Vem gav dig körkortet bre? Vart är jag bre? Vad är det som händer walla? Dina två vänner, Yusuf och Hassan. Jag har tagit dem tidigare. Du har en chans på dig att kunna rädda dem. Men du måste följa dessa frågor och kunna svara rätt. Vad har vi gjort ja? Släpp oss bara. Tysta då! Fuck är Vem är det? Hassan! Josef! Är det du? Josef! Vad håller ni på med bror? Kan du ta av ögonbindeln? Vad är det här? Nej walla, jag är helt fastbunden bre. Bror, ta av mig ögonbindeln, det räcker. Vad fuck är det här? Vart är vi bre? Yusuf är törstig. Det finns två drickor framför han. Vad väljer han? Cola eller Fanta Exotic? Vad fuck är det för fråga? What fuck är det? Kan vi snälla gå ut ja? Snälla släpp oss! Kan du gå upp Josef? Snälla gjort det! Snälla! Fanta Exotic eller Cola? Fanta Exotic. Fel. Zingo. Trodde du kände dina vänner väl. Kolla nu vad du har gjort med han. Vem är det? Håll käften! Vem är det här? Tyst! Vad händer? Lyssna, jag kommer straffa dig! Bror, vad har vi gjort? Illa hund, om du man bror, Tyst! med bror så vi ska mannas. Vad har vi gjort bror? Du har inte körkort på dig! Illa barn. Vad har vi gjort bror? Kolla på mig! Förlåt, jag ser inte dig. Kolla på mig sa jag! Duktig hund. Det räcker, det räcker! Kolla vad du gör med dem. Inte Zingo ja! Kan man dricka Zingo bre? Frågade Hassan om han gillade ananas eller vattenmelon. Svarade fel här så blir Hassan straffad. Vad gillar han? Ge mig det... Vad gillar han? Din lilla hund! Är du min lilla hund? Nej, jag är inte din Du är min lilla hund! hund. Kolla på mig! Jag kan inte se, jag är fucking blind! Och du? Va? Vattenmelon. Det måste vara vattenmelon. Fel svar. Fel svar. Ja, hur? Hur kan du inte känna dina vänner så bra? Det är ananas. Allt det här är riggat. Kolla nu vad du gör med. Kolla på din kompis! Jag kan inte! Och du säger att du känner dina vänner bra va? Hur många ben i kroppen har Hassan brutit? Snabbt, snabbt, snabbt. 10. 10 va? Tysta! Förlåt. Yes! Efter alla gånger du har fuskat på våra fucking videos. Jag är helt skadad bre. Han ber mig kolla på, jag kan inte se. Hur mår du Josef? Hur mår du? Bror Josef, jag har på sig ögonbindel. Jag har någonting bakom mitt huvud. Din kusin Josef. Ska kolla hur bra du känner han. Josef, du har haft en dålig dag. Och ligger i sängen. Bacha. Vilken låt lyssnar han på? Eminem, When I'm Gone? Eller Enya, Made Me? Made me måste det vara. Han älskar Lord of the Rings. Kolla vad du gör din smutsiga råtta. Nej! Bit din hund, bit! Jag kan så käften bre! Förlåt. Lyssna, jag är trött på er! Va? Hur? Han fucking älskar Lord of the Rings! Hur fan? Vet du vad? Det är ditt fel som lyssnar på fel låt. Vill du också bli bränd eller? Säg till din vän att hålla käften! Håll käften Josef. Sen håll käften till dig! Va? Prata!
Var tysta nu! Jag menar allvar! Abo, jag kan se. Ey, vi är i en toalett. Ey, vi är i en fucking toalett. Men han kommer se att vi tog av dem. What the fuck? Vad är det som händer walla? Vad är det här? Vart är vi bre? Det är Jigsaw bror. Walla, hur fan såg vi ut? Jag ser inget. Jag ser inget. Jag ser inget. Jag ser Du har inget. sett mitt ansikte? Jag ser inget. Jag blundar. Walla, jag blundar. Walla, jag blundar. Kolla Du ner. ska få det ultimataste straffet någonsin. Walla, jag blundar. Walla, jag blundar. Kolla bror. Jag blundar. Kolla på mig. Jag har inte sett dig. Kolla på Jag har mig. inte sett dig. Vart är jag? Släpp mig! Josef, när han sätter på datorn, vad är det första han gör? Sätter på en KSI-video eller startar en LOL-game? Det måste vara LOL. Det måste vara LOL. Det här måste vara rätt. Måste vara rätt, va? Fel svar. Han sätter på RuneScape. Kolla inte Josef! Walla, jag kollade hans. Jag blundar. Ultimata straffet. Walla, jag blundar. Ey, walla. Nej! Nej! Frågar din kusin. Nej! Titta vad du gör. Kolla vad du gör. Jag kan bara spela fucking RuneScape nu mannen, 2021 ja. Walla. Ey, bror, vad har han ätit jag? Du vet att Hassan gillar att äta sött. Det vet vi alla, eller hur? 100%. Sött. Gris. Gillar han chips eller choklad? Jag båda är söta eller? Är chips sött? Jag tror det eller? Du tror det? Då choklad bror, den där. Choklad, ja. Han gillar maränger. Ja boy. Han gillar maränger. Swiss maräng från McDonalds. Jag visste inte han var Real Madrid-fan, skitsamma. Ja, boy. Jag blundar, walla, jag Nej, blundar. snackar skit om min mamma snart! Nej, walla, jag blundar. Pratar om min mamma Walla, jag snart! blundar, jag blundar. Håll käften, kolla inte på det! Walla, jag blundar. Ge mig dina fucking bilder! Jag ber dig släpp mig, jag orkar inte. De plågas bror! Det du inte vet, det är att om du räddar dem så kommer MFB att vara kvar. Nej. Om inte, tyvärr, Kör. vi splittras. Josef är i en dilemma. Antingen han suger Jare och får 10 mille. Han har gjort det där bror. Eller han får i sig och tar 100 mille. Vad är det för frågor han där? Kolla vad är det för frågor? Det här är en av de bästa inspelningarna vi har gjort land. Vad är svaret? Sug Jarre, 10 mille. Vad han än gör så tar han emot det. Helt rätt. Så du har fel svar där igen. Du valde ett av dem. Tror du vi är på någon spa eller? Kollar du på mig? Jag kollar inte. Jag blundar, walla, jag blundar. Kolla, jag blundar, walla. Jag blundar. Sluta! Det räcker! Det räcker! Nej! Jag lovar, han brukar alltid suga Jarre! Varför ska inte han göra det nu? Sitt stilla! Sitt stilla! Sveppa, jag tror jag kan rymma här. Hassan fastnar på en öde ö. Väljer han att äta bacon eller gris? Gris. Gris, va? Så jag trodde du visste bättre. Det är samma sak! Han är muslim. Oh my god, du är fucking seriös. Alltså, du vill bara att man ska... Han har fiddat mig, bror. Kolla, det är helt tomt där, alltså. Kolla på din kusin. Kolla vad du har gjort med han. Inte mer, jag orkar inte! Hej, hej. Hallå, hallå. Yeah! Ring inte, han blir arg. Det räcker. Håll käften bre! Walla, jag blundar. Walla, jag blundar. Varje gång du ska sitta och skrika! Varje gång du blundar! Rör inte mig! Det känns bra. Vad vill du mig? Jag kan få mucho, bro. Mucho. Jag ber om mucho, bro. Vad gör du? Vi kollar på hans tutte! Två tjejer står framför Josef. Väljer han brunett eller blond? Snabbt, snabbt. Båda. Han har tjej. Kolla vad du gör, kolla vad du gör. Du torterar mig. Jag ber om mucho, bro. Hassan, Lilla hund. Hassan, jag ber om han snusar växer. Vad säger du? Vad säger du? Lyssna på mig. Vad är 5 gånger 5? 25. 35? 35! Har du inte lärt dig matte mannen? Va? Ey grabbar! Ey lallar du mig? Lallar du mig? Gå ner! Lyssna på mig. Eran vän vill inte ens rädda er! Vad tror du det är?
Förlåt Josef, jag visste! Men jag trodde det var sån här fucking... sån här äcklig fråga. Nu vidare till nästa fråga. Nu ska vi se om du känner Hassan tillräckligt bra. Vem är Hassans favorit i Sagan om ringen? Gimli, det måste vara Gimli. Gimli! Svar Gimli! Gimli. Du din lilla bitch. Okej, så. Din lilla bitch. Sätt dig där! Jag är din lilla bitch. Du är min lilla bitch. Jag är det. Exakt vad det är. Jag är det. Och du menar han är min bitch. Han är min bitch. Vad sa du? Han är min bitch. Han är din bitch men du är min bitch. Inte ni båda är min bitch. Gå upp din bitch. Sätt dig sa jag! Okej, förlåt. Nästa år jag kommer in, ni döda. Fattar ni? Varför? Du har inte gjort något. Skrik inte! Jag skriker inte. Skrik inte! Varsågod. Du har att MFB. Det var dörret med dem. Du har alltid snackat om Gimli! Nej Bram, alltså är du mystisk att försöka pranka eller vad? Jag kan ta det seriöst walla. Bro, vad är det här? Alltså, Nacken. vart är vi ens? Jag fattar inte varför blundar jag fortfarande Bro, walla? hur fan kom vi hit ens? Det senaste Bra. jag gjorde, jag skulle dricka vatten. Hemma. Ja man klippte det hemma. Hemma bro. Jag blundar. Jag blundar. Gina hostar så bra. Så. Walla. What the fuck Emil? Jo det är fel bro, det ska vara fel. Ska valla? Ja, den här lilla saken här. Ska jag byta? Lilla. Vad gillar han? Ananas. Nej, ananas. Ta med det där pluppen. Jag kände att det var jag såg inte det. Kicka ner nummer 2! Walla det är den bästa fången jag varit med. Kolla vad vi gör. Josef skrik inte. Walla folk kommer ringa anden. Walla folk kommer ringa. Kör. Ja. Sid alla de här bloopers walla spara dem. Jag tror det är roligare. Den roliga videon va? Lyssna på mig du! Du pratar för mycket. Andedräkten bro. Slutt! Det var sex, jag vet. Jag vill bara att du ska döda. Din lilla Nummer 3! Ja man trodde det var på restaurang. Man trodde beställning bror. Så nu vi går till Josef. Så. Jag tror blooper är bättre än hela inspelningen. Håll käften ja! Varje gång du skriker! Varje gång du blundar! Vad? Stäng dörren efter dig! Snabbt. 10. 10 va? 10. 10 upp i din gött 10. Upp i din gött. Kör på den. Jag är din lilla bitch. Du är min lilla bitch. Jag är det. Exakt vad det är. Jag är det. Och din vän, du är min bitch. Vad gör du Hassan? Det är min vän, det är min bitch. Ser du vad du har gjort med han? Nu är det sista frågan. Den avgörande frågan. Jag skulle ramla bakåt. Jag fick choklad också. Vänta. Sätt er ner. Varför? Den är där. Det är onödigt. Vad är det för skoj? Jag fattar inte. Det är för inspelning, sätt er ner. Jag blundar. Jag blundar. Jävlar, jag ska försöka hålla händerna där bak. Hoppas att den ligger uppe.
Ner med huvudet. Gör om. Det här är en psykopatgrabben. Han har gjort så att hon inte har några vänner kvar. Han har tagit henne från sina vänner. Han har tagit henne från hennes familj. Det är bara de två och hon har bara honom. Och han slår henne och hon blir såhär, jag kan inte gå någonstans, jag måste vara med honom. Hon leker, hon är intresserad, men han passar Vad jag Snapchat känner, story. det är bådas fel, såklart mannens fel. Mest tjejens fel, jag måste säga så här, till folk som känner sådär där ute, att deras kille använder sig av vapen, det är fucked up fel. Vart har ni varit?